djuren, deras indelning och utveckling. Djuren brukar man ofta dela in så att säga att de är flercelliga. Och det innebär att de har många olika celler som samarbetar. Och det här är lite olika antal celler. Ibland räknar man djuren in i djuren och de encelliga. Men de egentliga djuren så talar vi om flercelliga djur. Och då, de minsta brukar man säga är ungefär 1000 celler. Medan människa är sånt som 100 000 miljarder celler. Och det finns förstås djur med ännu större och ännu fler celler. De cellerna är så kallade eukaryota celler med cellkärna. Som du kommer ihåg för att vi gick igenom cellerna. Och alla djur är rörliga. Inte alla djur är rörliga under hela sitt liv. Men under någon del av sitt liv så är de rörliga. Och de är så kallade heterotrofa. Det innebär att de lever på att äta andra varelser. Antingen levande eller döda. Det här skiljer dem från växterna som använder solenergi för att få näring. När man ska sortera djuren, då kan man göra det på lite olika sätt. Den grundläggande uppdelningen, det är ryggradslösa djur och ryggradsdjur. De ryggradslösa djuren, det är de som inte har en ryggrad. Musslor, maneter, sjöstjärnor, koralldjur och så vidare. Men även då insekter och sånt. Diverse maskar och så vidare. Ryggradsdjuren, det är ju vi människor, men även ormar, ödlor, fiskar, hästar och hundar och katter. De är allihopa ryggradsdjur, precis som vi. Så att vi har en ryggrad. Och om vi tittar på hur djuren har utvecklats från de första djuren. Så de allra enklaste var de så kallade urdjuren som då inte egentliga djur, för de är encelliga. Det här är amöbor, toffeldjur och så vidare. Från dem så kom de så kallade svampdjuren. Vilka var de första riktiga djuren. Ett svampdjur är hemskt enkelt uppbyggt. Bara egentligen en trattform i kropp som vatten cirkulerar igenom. De vanliga tvättsvamparna som man kan köpa i butikerna, de är faktiskt skelett för en svampdjur. Blanda inte ihop svampdjuren med svampen som växer i skogen. Det är något helt annat. Sen kommer nässeldjuren. Och nässeldjuren, det är maneter som alltså har de här långa tentaklerna med nässelceller som bränns. Nässeldjuren, de finns ju då i havet. Sen från nässeldjuren utvecklades plattmaskarna. Plattmaskarna är små enkla djur utan någon kroppshåla. Utan bara en mun. Sen från dem kom så kallade runmaskarna. Många parasiter som drabbar människor och djur i olika former av runmaskar. Men de lever också i andra miljöer och inte bara parasiter. Ett spadtag jord från marken innehåller oftast 100-tals runmaskar. De flesta är helt ofarliga för oss. Sen en annan gren som plattmaskarna har, så blötdjuren. Musslor, bläckfiskar och sniglar. Och de har ju en enkel kropp, men är mer avancerad. Det är hemskt stor spridning där som vi ska se. Blötdjuren, en mussla är mycket enkelt djur, medan en bläckfisk är ganska så avancerad. Så bläckfiskarna utvecklades ringmaskarna. Vanliga dagmasken som vi är van vid att hitta i trädgårdar och marken. Från dem utvecklade i sin tur de så kallade leddjuren. Insekter, kräftor, räkor och så vidare. Sen från plattmaskarna utvecklades de just med tagghudningar. Det här är sjöstjärnor och ormstjärnor som finns i haven. De har ett hårt och taggigt hud. Och en sidogren från det som skulle bli tagghudingarna, det är ryggradsdjuren.
andra ord bil. Och allt annat från hundar, katter till älgar, tigrar.